Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag är det jag börjar på en ny serie som heter Bygger i Roblox Studio. Så ja, nu kör vi. Och ja, det kommer att hjälpa till om saker som jag bygger. Så typ, ja. Städer, ja, olika random saker bara. Första avsnittet, så ja. Och om ni inte vet vad Roblox Studio är, så är det en app som man vill bygga saker i, som man kan bygga spel till Roblox i. Ja. Så ja, och jag har spelat det här så länge, så inte på YouTube, som jag har spelat det inga utanför YouTube så här. Jag är inte bra på det, men jag bryr mig inte om. Jag vill bara kul här spelet. Jag spelar inte för att spela coola saker och så liksom. Så framtiden kanske. Ja, och det här serien, ja. Vi kommer inte se den här serien jätteofta, men ibland. Så ja, om den här videon får om den här videon får 5 likes, då gör jag ett till avsnitt på den här serien. Fast inte på ett litet långt tag, men jag kommer göra, okej? Okay? Så bara testa om den här bilen går att köra. Annars blir det inte jättebra om den inte går att köra. Då kan du köra bilen liksom. Det är inte jättebra. Så här är min fina gubbe. Där har jag bilen här. Ska jag... Nej, nu vänta, jag ska testa om jag kan hoppa. Japp, det gick definitivt. Kan vi testa om jag kan... Shit, vad lagg lite. Åh gud. Ja, gå in i bilen. Kan jag köra den? Hallå? Jag vet inte om jag är utan att göra. Vet inte om jag kan köra den här. Nej, jag trodde jag kan köra den. Jag tar bort den då. Det var ju synd. Fast jag vet. Så jag är inte så jättebra. Okej, delete. Så. Då tar vi typ den där BMW kanske, eller något. Jag vet inte, kanske. Så, och sen testar vi kan... Om vi kan köra den, ser väldigt cool ut, så... Det skulle vara så nice om vi kunde köra den. Hallå? Kan jag se något? Kan jag se någonting? Hallå? Klåskärm? Ja, tack. Flöt regn, det är bra. Så. Ska vi köra den där BMWn? Den är väldigt cool. Ja! Ja, det går att köra den. Ja! Då vill jag bygga en racebana istället. Det är skitcool! Gud vad coolt! Jag kan tänka på det för tid så fall. Så, sen slutar vi. Så. Så. Car parking. Där, car park. Vad är det? Oj, det är stor. Så, så lägger vi den där och ska vi flytta den dit. Lägga den i den. Så, och sen flyttar vi bilen hit. Så, sen. Roads. Och, baksöka. Nej, inte den här. Nej. Ta bort delete. Så, åh, Tesla. Vilken väg kan jag använda till här då? Åh, den här vägen kanske. Eller? Kanske. Vad flyger dit. För att få bättre. Så. Sen har vi... En till. Sen kanske vi kan hitta en sån... Sväng. Finns det någon sån sväng? Så som så utan svar. Kanske inte gör det då. Jag kan ta den här. Nej, det gör inte. Ta bort. Ta den här svängen. Nej. Det är okej ut. Så. Nej. Så. Perfekt. Nej. Inte perfekt. Vänta, så är det här konstigt ut. Vänta, kan jag åka där?
har vi samma spår igen, eller spår, väg. Så. Nej, här ska vi ha en till sväng. Där, svängen igen. Ja, så tack. Så kanske. Nej, det är lite framför kanske. Så. Ja, så kanske. Så, ska vi ta samma så här igen. Det är inte världens finaste väg, fast som jag sa i början av videon, jag är inte bra på att bygga det här spelet. Och, ja. Men jag kan visa saker och bygga. Men det här road bridge. Ooh! Ja, det här vill jag ha. Ja, vänta. Så. Sätter den perfekt och sen. Vänta. Vänta, går du att köra upp för den där? Måste bara testa. Där bilen. Coola BMW, coola gråa BMW med vinge. Så jäkla cool. Okej, så kör vi. Det är så bra än så länge. Okej, vi kan. Jag sänker lite. Det är glömt två. Så, okej. Vi backar lite så kommer upp kanske. Nej, vi kommer inte upp där. Nej. Okej, då packar parkeringen. Aj. Så. Går inte att köra den här? Nej, okej. Ta bort den där. Ja, får jag ta en vanlig väg igen då. Det var tråkigt. Det ska vara, vänta. Finns det någon tunnel? En tunnel. Vad är det här för tunnel? En jailbreak tunnel. Och nej, det här är ju fan ingen tunnel. Och den här kanske, eller? Kanske. Jäklar, lås ner den va? Men de vill jag inte ha. Nej, det finns ju ingen tunnel. Ta. Rose. Ja, vi kan ta Teslan och... Jag vet inte om jag kan köra den så, men ja. Vi lägger den här borta bara. Så. Så nej, inte den vägen. Tyst, kort. Så, sen. Så, nej. Så, perfekt. Någon som perfekt här, liksom. Så, sen får vi hitta den där så. Där. Så. Och sen samma rocksträcka igen. Den är perfekt, okej? Okay? Det där var ju inte perfekt alls. Det kanske inte går perfekt. Så. Nej, men gör jag. Det tog. Åh, vänta. Nej, vi ska ha den där. Så. Hallå, jag får komma närmare. Jag vet inte, så. In, så kommer jag. Ja, det. Vi tar svängen igen, så. Ta den, ja. Så. Och. Vänta. Och sen en. Sitta
Bra, cirka. Hopp. Nej, det där ser inte konstigt roligt ut, men nej. Jag vet inte, det gör nog inget. Så, det kan också testa om jag kan köra den här fina Tesla. Kan du? Nej, det kan jag inte. Men jag kan köra BMW'n, det vet jag. Så nu jäkla ska jag köra och kanske försöka drifta mig. Jäkla. Ja, woho! Oj. Och jag är inte bra körförare, jag har ingen körkort. Jag är bara 13 år liksom. Woho, jäklar. Så, jäklar. Och jag tror jag kommer ha, eller, och ja, jag vet inte om jag kommer ha den här, jag tror jag kommer ha den här världen som jag bygger nu privat. Jag tror kanske jag kommer lägga upp den på YouTube eller på Roblox någon gång i framtiden, kanske. Beror på, jag vet inte, kanske, bara kanske. Jäklar vad klockan. Det går inte jättebra det här. Nu ska jag stå här. Så, och sen så. Vänta, kan jag så här? Vad är det här? Det är kamera. Jaha, jag ändrar till den där. Okej, det var inget. Okej, nu kan vi sluta. Så. Men så Trax. Finns det lastbilar? Det är små monsterdrack, jag vet inte om jag kan köra med en stad. Utan här. Så. Sen kanske jag kan köra, hoppas det. Det skulle bli hot om jag kunde det. Hallå, hallå. Okej, så. Vart det? Nej, men den är under marken. Lukas. Så. Nu kan jag testa. Okej, det var allt för den här videon. Ni får gärna prenumerera, trycka på ringklockan, likea, kommentera och dela. Oj, jäkla. Hej då, monsterbacken! Så ses vi i nästa video. Hej då!